Fyra koner sätts ut, men en spelar på tre av konerna. Alltså en kon som är tom. Spelaren slår en passning till någon av de andra två spelarna och springer sedan till konen som är tom. Syftet med övningen är att träna passningar och mottagningar. Barnen tränar även split vision och att läsa av spelet när de behöver vara uppmärksamma på vart den lediga konen är.